So welcome to this little Christmas video I thought that I would do. That you just saw was just a little intro that I filmed yesterday. It's December 19 today, and usually before Christmas my grandpa comes here to my mom, and we celebrate us three a few days before Christmas, and then I go to my dad to celebrate on the 24th of December. Yeah, he came a little bit earlier this year, so he came yesterday, so we will celebrate today. Hopefully I'll get some footage of that. the Christmas food and the opening of gifts, I don't know, I'll just film some, and I'll have footage from my dad too. So yeah, hope you enjoy this video. It's 1:30. How many hours left until we open the gifts? 1, 2, 3, 4, 5, maybe 6 hours? I'm like a kid when it comes to Christmas. Maybe you think that I'm a kid anyway, but fun. 1:30. About 6 hours left until we open the gifts. I'm like a kid when it comes to Christmas. Well, maybe to some of you I am a kid anyway, but so yeah, I can't wait. And here's some more. These ones is from me. You wanna know what's in them? You can't. You're just gonna have to wait. Fun. 1:30. About 5-6 hours until we open the gift. I'm like a kid when it comes to Christmas. I really enjoy it as much as I did when I was 10. It's actually true. Yeah. So here's the gifts. It's not that many gifts because we just it's in that bag too. But we're just three people. So yeah, there will be more on What are you guys doing? None of that in my house. Thank you. Now we are completely dressed. With the exception of the trousers. Stäng av, eller? Så gör man 4 stora frågor. Cool. Skål. Merry Christmas Eva från pappa. God jul Eva från pappa. Det står så. Tack. Du zoomar jag. Gör inte det. Alltså, måste du göra det? God jul Joel från mamma.
Mormor. Har du druckit Mormor. För mycket? Vi kunde tagit den här sista skärgen nu. Morfar och god jul, eller vet jag. Det är två lappar. Så jag läste exakt om du står. Ja, de är så smala så att de tittar till. Det är greppet. God jul, Joel. God jul, Eva. Stort. Jocka. Lille. Jag ser inte vad det står alltså. Nire. Kan du stämma? Det är som isländska. Stort paket. Litet innehåll. Snälla, show me how to zoom. Zoom, zoom. Jag hittar inte den. Vem är nu då? Nu är du. Jag. Är ni igång nu, är det? Nej. Jo. Jo, jo, jo. När jag zoomar så blir det väldigt mörkt. Ja, jag har inte det. This is Anna Anka. Comedy, Anna. You American viewers. En gång till. Nej. Swedish comedy, yeah. I said this is... Fun guy. Yeah, that's another one. Anna Anka. Den här ska jag kolla på en kväll alltså. She's married to Paul Anka. That's she a completely another married. Person. She was married. Yeah, she's divorced. Yeah, really? Corona. Aha, yeah. Should have known. Du blev glad. Ja, verkligen. Tack så mycket. Hej du. Varför är du inte med dig? Jag har läst lite grann på den här bilden. Jag har läst det. Nej, men det är du nu. Nej, det är du. Vi jämnar ut det lite. Okej. Okay. Men du, jag hade tänkt att du köpa mig grejer till dig. Men det var liksom... Ja. Det är så fint här paketet, jag vet inte vad jag kan läsa. Vi gillar det själv. Ja. Så snöret och dina pengar. Ja, bra fint. Men gud, var det här? Ja. Ja, vadå? Nej, men jag kommer inte ihåg på min lista, men det var... Nej, jag vet, men jag skrev annorlunda. Aha. Jag har inte hört den, jag har hört
i bilen än Jonas Mark. Johan Rabeus som läser upp Angels and Angels and Demons, Änglar och Demoner, den där Lucifer. Ja. Mm. Men de är lätt, lättlyssnade. Kan man vända på den? Ja. Ja, jo, det går nog. Jag vet inte vad det här är, jag har faktiskt ingen aning. Ja. Ja. Du säger ingenting, du sa ju ingenting. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag började. Säg inget. Sa du ingenting tack. Är det inte jag önskat mig? Nej, det är det inte. Nej. Det här är inte det jag trodde jag skulle få faktiskt. Det är så tungt. Det här var spännande. Nämen. Nämen, oj, har jag fått hela den du. Hela serien. Han är helt galen. Vad glad jag blev. Vad är det? Oh, hemskt mycket. Det är hela Sex and the City boxen. Oj. Alla. Ja. Det är jättedyr. Du är helt galen nu. Ja. Men jag hade tjänat massa pengar. Ja men snäll, ska man inte köpa. Det här kostar 5-600 spänn. Oj. Ja. Det är för tungt. Jag tror jag skulle få mitt tack. Mm. Jag har fått mitt tack. Sen blev den. So it's December 21st now. I'm going to my dad this evening. Tonight, at 7 p.m., my grandma's coming here to celebrate Christmas without me and my mom. And then after that, I'm going to my dad to be there until Boxing Day, I think the name is. You know, 2 days after Christmas Eve, I'm not sure, but I think it's called Boxing Day. So 2 days ago we celebrated Christmas here my mom and my grandpa. So I thought that I'd quickly show you some stuff that I got. First of all, I am actually going to show you two things that I bought for my mom. This one I got for her. Sex and the City, the complete series. She hasn't opened it yet, so I can't show you inside. But I got that for her, and I also got her, if we can find them, got her two glasses. Ah, there, they are over here. These two glasses I got for her. So yeah, and now I'm going to show you the stuff that I got, some of the stuff. I will do a more detailed video later, but just going to show you a few things. So I got this deodorant, Calvin Klein, and this is the Christmas present of the year. I don't know what these are called, but I got them for my grandpa. Two gift cards, which I've already used on movies, obviously. Well, maybe not obviously, but I guess it's no big surprise that I would spend it on movies. And I got some cash as well. And then the coolest thing of all. Look at this. Exorcist bobblehead. And the bed has like... I don't know what it's called, but it's really cool. So yeah, so that's all I got that I can remember. I got this one too. This DVD. And then today in the mail I got some money from my uncle. Thank you. And I also got my paycheck. You can't see that. Stupid camera. My camera, I need to get a new camera. 2,900 kronor. Yeah, so next will probably be maybe one day before Christmas or
the 24th. Well, you'll see. But yeah. So yeah, that's all for this little video. Oh, no. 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 Hold on, my friends. I'm coming. Just wait a little bit. I'm gonna show the snow, guys. And actually, this year we have snow outside, which why I say actually that we usually don't have snow. It's not a lot, I know, but it's nice with a white Christmas. So yeah, ooh, it's cold. How cold is it? -6 degrees Celsius. So. So next will probably be Christmas 24th or maybe the 23rd. I don't know. We'll see. Not if we bump. So it's the day before Christmas. So it's the day before Christmas, and I just want, well. So it's the night before Christmas Eve, 10 p.m. Just want to let you know that everything that you will see after this video will be on Christmas Eve. And also, my family kinda want their privacy, so I'm not gonna upload that much, I don't think. Yeah, I'm not sure how much I will upload, but, well, obviously you will see now in the timeline, but I hope you'll enjoy what I can put up there, so, yeah. 12 a.m. Thought we would take a look at the Christmas tree. Hello. Han gjorde det precis. Märker du inte när jag sitter såhär? Nej. Jag tar inte med i alla fall, hoppas jag. Jo. Alla. Vad betyder alla? Ja, det var någon som, jag vet inte om han som sa alla i alla fall. Ja. Ja.
gran. Det var jättesnyggt. Är det var där borta med turnéer lite. Ja. Wow, spännande. Mm. Hej då. Hej då. Öppna den så, ja. Den är lite ömtålig. Okej, men jag var så ung. Ett par. Molly kan vara riktigt glad för hon har ätit sin senat var dag.
Now there's been a lot more snow than before. Cold. Svenska och engelska, de 23 andas på oss. Ja. Det är kul. Ja,
sen så var det ganska så vulgära grejer där. Ja, det om man säger så. Vilket jag inte visste, men ja. Vad är det här? Ja, det vet jag inte. Hämt i den. Pappas. Åh, fina. Kom inte ja, den får vi äta. Från fem till fem. Pappa, mamma har något. Åh, den är så snygg. Kan man inte få den som tapet? Kan man inte få den som tapet? Ja, jag har den som tapet. Ja, eller tyst. Ja, vad kört. Den är ju mindre då. Nej, vi vet inte vad vi ska ha den va? Nej, det är jag som tjatar om det mönstret hela tiden. Det är så jättestigt. Ja, men jag gillar inte. Amanda, pippa! Nej, du får bli och kolla på hippo nu. Vad har jag älskat den med i den i två år? Åh, det var liten. Nej, det är absolut inget fel. Absolut inget fel. Wow. Den passar ju din hand som perfekt ju. Men det, man får ju, nu är det där säkert ganska ömtåligt också. Man måste skicka, men det var därför vi väntade. Att det blev 10 år till slut sen var det 10. Det kan det vara. Man får ladda batteriet då. Ja. Det där måste vi nämna att du gjorde, pappa. Vad gjorde jag? Du öppnade såret. Put up those lights on the tree, then you know it's Christmas. Yes.